Här dyker kungen och Silvia upp, hemma hos kung Charles. Kungaparet på Buckingham Palace, det hade vi inte räknat med. Vilken oväntad twist. Kung Charles har ställt in alla offentliga uppdrag på obestämd tid, men nästan varje vecka syns han ändå i limousin, på väg till sina behandlingar i London. Och i tisdags fick vi se ett oväntat möte på slottet. Charles tog emot den brittiske finansministern Jeremy Hunt och bjöd på en fascinerande glimt inifrån det annars helt privata audiensrummet på Buckingham Palace. En klassisk inredning som både känns väldigt brittisk och typiskt kunglig, med den stora mattan, den bekväma salongsoffan och de runda småborden på varsin sida om den öppna spisen. Men mötet bjöd också på en oväntad twist, för plötsligt fick vi syn på två väldigt välkända ansikten, kungen och drottning Silvia. Prydligt inramade på det runda bordet snett bakom Charles, och placerade så att de garanterat skulle komma med på bild. Kungen och drottning Silvia, på Buckingham Palace. Det är den officiella relationen som Charles lyfte fram med hjälp av detta paradporträtt, en fin gest från en regent till en annan. Men det finns privata vänskapsband också. Kungen, 77, och Charles, 75, lärde känna varandra redan i tonåren när kronprins Carl Gustav tillbringade en sommar hos brittiska kungafamiljen i Skottland. De är ju dessutom släkt, kungen var bryling med drottning Elisabeth. Så här har kungen beskrivit deras vänskapsband i TV4:s Kungahuset. Det är klart att om man träffas när man är i 14, 15, 16 års åldern, man blir vän för livet på något sätt. Det är en lång vänskap. Det har inte varit så tätt eller så ofta, men det spelar ingen roll för när man en gång har börjat i den åldern så sitter det.